inlägget här då, Bogdanova. Och det är reducerat på nytt. Riktigt bra fart och Svenne kommer förbi och rundar på Korytova. Alltså Maschinskaya, Maschinskaya med läge för 4-1. Och det är det också. Driver det på sin planhalva. Kommer det ett avslut? Ja, det gör det riktigt bra! Kommer det patenterade raka lyftet från Sanna Gustafsson och då kan det bli farligt för Tilda Ström som... Ja, det är ju mål där till slut, men... Det är väldigt bra, så att för hennes del så är ju samarbetet viktigt. Här kan det bli någonting för VSK. Det blir farligt där framför mål också. Och det är faktiskt kvitterat direkt. Det är en riktig rivstart på den här finalen. Ställd Emma Lander med ett erkänt bra skott. Den går längre bak, det blir en variant. Sanna Gustafsson spelar vidare. Här är det ett jätteläge. Och vilket spel utav Villa Lidköping. Ida Friman gör 2-1. Selbeck nosar på att bryta där, men det blir Mikhailova. Räddning Milkvist-returen. I mål. Det är kvitterat 2-2. Julia Wallgren brukar skjuta en hel del, men 18 är tredje skytt. Skulle kunna tippa vad hon eller Malin Kall kommer att få trycka den här hörnan. Kall. Och det är mål. Det är en kanon utav Malin Kall. Det är ju någonstans det ingångsvärdet som finns i den här cupen och in i den säsongen som drar igång om 2 veckor. Ska se här vad Tilda Ström gör först. Hon smäller ju dit 4-2 med en enorm säkerhet. Och det är klart att nu när den första halvleken börjar lida mot sitt slut, skulle vilja få in ytterligare någon boll här, så det är ju väldigt mental uppförsbacke för Västerås. Här kommer läget och då är det mål igen. Det är 5-2. Se vad Villa kan skapa här. Ida Friman får med sig bollen. Och Ida Friman gör mål. Det är en väldigt fin bollbehandling där från Ida Friman. Istället Agnes Ögren åt andra hållet. Villa kaptenen med bra fart. Passningen ut. Här är öppet och då har vi 7-2. Bytt lite klubbar och varit runt en del. Är väl, ska se vad som händer här först. Det är ju ett jätteläge och det är väl Freja Löv som får peta in den där bollen. Villa får tag i den. Här finns det is i massor för Tilda Ström. De glider över i vänster vinkel och dundrar upp den i bortre krysset. Det där är ett klassavslut av Tilda Ström. Variant. Snabbt inåt bakåt och där står Lander och hook rakt upp i nättaket. Och då har vi 10-2. Matchen är slut. Villa Lidköping är svenska cupenmästare 2022 efter en minst sagt övertygande finalinsats mot Västerås SK. 10-2 skriver vi slutresultatet till. Siffror som givetvis är stora, men där vi har konstaterat att framförallt den första halvtimmen... Friläget här då, Bogdanova. Och det är reducerat på nytt. Riktigt bra fart och Svenne kommer förbi och rundar på Korytova. Alltså Maschinskaya, Maschinskaya med läge för 4-1. Och det är det också. Driver det på sin planhalva. Kommer det ett avslut? Ja, det gör det riktigt bra!